God morgon! För lite mer än ett år sedan så stod vi här på samma plats faktiskt och gjorde vår första butikschallenge som också var en dollarstore-challenge. Och idag kommer vi göra en dollarstore-challenge nummer 2 med en liten twist. Och vad är twisten, Fredrik? Den kommer gå till så här, att vi har varit och handlat åt varandra. Jag och Linus har inte känt varandra så länge, det är drygt 1,5 år sedan vi träffades första gången. Så att vi har varit och handlat åt varandra för att se om vi har lärt känna varandra bättre och vet vad den andra gillar att fiska med. Reglerna för idag är ganska enkla. Du får en poäng per fisk. Så ju fler fiskar du får, abborre eller gädda, desto mer poäng samlar du. Så att medan vi tar oss ut i båten, åker ut där vi ska börja fiska, så får ni se hur det gick till när vi handlade. Let's fish! Yes, jag befinner mig utanför Dollarstore i Norrköping. Så vi drar in och kollar vad de har för fiskegrejer att erbjuda idag. Haka på! Sådär då, du har plockat ihop lite grejer för 500 spänn till Linus som han ska få fiska med. Då börjar vi med ett spö, 250 spänn, ett jiggpaket med jiggskallar till, en spinnare, kommer bli klockren och dra lite gädda och abborre på, det viktigaste utav allt när vi kör med nylonlina, tapsar, två jerkbaits, de här kommer gå ruskigt hett, jag vet att Linus är duktig på att fiska med de här också, så att de här kommer han förhoppningsvis fullt till fisk på. Sist men inte minst, en snygg jigg från Storm, betesfiskeimitation, den här kommer gå klockrent. Sådär då, då går vi och betalar. Medan jag betalar alla prylar, kollar vi hur det går för Linus när han handlar åt mig. Let's fish! Tjena, Linus här. Jag står utanför Dollarstore i Västervik. Ni har ju redan sett vad Fredrik har handlat till mig. Så jag tycker att vi går in och kikar om vi kan hitta något roligt till honom också. Så häng med! Jag har det här spöt från fladen, 10-30 gram. Sen har jag hittat lite olika beten här. Lite jiggar, för att vi vet hur det brukar funka. Två skedrag, tafsar såklart. Wobbler som Fredrik gillar att fiska med. En lite skrikigare tail. Ett jerkbait, ett till skedrag och lite spinnare. Så nu hoppas vi att Fredrik får någon fisk så jag får lite extra poäng. Men nu drar vi och betalar så ses vi ute i båten. Så där min vän, nu ska vi väl börja tävla igen. Ja. Det här är till dig. Och det här är till dig. Då säger vi klara, färdiga, kör! Jajamän. Kolla, vilket spö. Vilket grönt spö här, Fredrik. 10-40 gram. Då ska vi se. Fladen. Charter. Det är 210 cm långt. 10-30 gram. Ja, lite rejälare i rulle. Kommer funka klockrent till att fiska gädda på. Hoppas att nylonlinan håller skapligt för att fiska gädda på. Vi tar och riggar här. Knyter vi på en tafs. Ska jag kolla i påsen vad vi har fått för beten. Ni vet ju vad vi har fått för beten. Så gå dit ner i kommentarsfältet. Skriv hashtag Fredrik eller hashtag Linus. Och rösta på den du tror kommer ta hem dagens tävling. Jag börjar med den här. Predator Jerk från fladen. 50 gram. Lite tung för det här spöet egentligen. Men Linus har fiskat i den här sjön för bara några veckor sedan och de hade riktigt bra på liknande hårdbeten. Så att jag är glad för att jag fick den här utav Linus. Men vi tar ett första kast. Linus sitter och håller på att pula med sin knut. Så vi ser hur den går. Eftersom Fredrik börjar med en jerkbait och jag har en likadan faktiskt. Så får jag börja med något helt annat. Så jag börjar med den här. Kiki Minnow från Storm. Idag kan man tänka lite smart också, eftersom att all fisk är en poäng. Så sätter du på en spinnare här och drar småborrar, då kan du dra ifrån.
måste nog tänka lite taktiskt också eftersom att det är en tävling. Och dagens tävling kommer även innebära ett straff. I nästa butikschallenge som vi kör efter den här. Den som förlorar idag kommer få fiska ifrån en upplåsbar soffa som kommer vara fäst bakom båten. Och den som vinner kommer få båten för sig själv. Och den som förlorar kommer få fiska i en upplåsbar soffa bakom båten. Och det är ju inte jättelätt, tror jag. Det kan både bli riskabelt och jäkligt kul. Ja, blåser det lite och sådär. Så ska man vara försiktig med krokar och... Fisk! Första gäddan. Jajamän, där sitter den. Där sitter den. Där sitter den. Jag visste att slutet tar långt. Kolla vilken spöböj! Ja. Där satt den. Oh, han har sval hela. Nej, hör du så? Ja, kolla. Perfekt. Vad händer, Franco? Ja, det smäller på. Jag tror det är fjärde kastet. Så smackar i. Ja, vad händer? Det betyder att jag måste byta bete också för att jag visste att det där skulle funka. Kolla, kolla, kolla. Då har vi min första poäng. Det tog fyra kast. Smällde på det hårdbetet som jag trodde på. Jag ska få simma hem igen. Kör vi vidare. Åh, jag är inte den som är den. Jag ville ju på det med det här, men sa ju att jag skulle avvakta lite. Jag fiskade här för bara några dagar sedan faktiskt. Och fick 27 gäddor fick vi. Och alla tog på en Westin Swim i pikefärgen. Så därför köpte jag ett sånt här bete för att vara snäll. Och han gjorde likadant till mig. Så att jag sätter på det här också. Då kör vi. Samma size på den här som den tidigare. Lossna. Lossna. Innan tafs, innan tafs. Ja, där har jag tafs, eller? Va? Där har jag tafs. Jajamän. Här krokar av han i vattnet, eller? Ja, jag tror det. Det är inget dumt. Han lossnar. Ja, där gick han hem. 2 poäng till Fredan. Det börjar bra det här. Den här jerken var ju faktiskt riktigt effektiv. Jag skulle inte ha sagt någonting häromdagen vad jag fick på. Hade du inte sagt... Alltså, jag köpte den till dig. Exakt, det är du som har köpt det till mig, så du får skylla dig själv. Faktiskt sant. Ja. Men riktigt kul. 2 fiskar upp. Kör vi vidare. Vi har ju i princip nästan likadana beten idag. Vi har jiggar, vi har spinnare, vi har jerkbaits. Den enda skillnaden är nog att Linus inte har en scare tail och en wobbler. Där sitter en till. Och samma bete. Alltså kolla det här spöböjet. Ja. Oj, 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 oj. Små gäddor här idag, men det är kul. Vi vet ju att den här sjön... Nej! Han simmar hem. Jag släppte. Vad tråkigt. Vad säger du? Vad synd för dig. Vad säger du, Linus? Det var bra för mig, faktiskt. Om jag lever 3-0, då får jag få återkomma igen. Det är det här spöet som är för mjukt. Vet du. Han skakar loss sig. Ja, ja. På åt igen bara. Han blir utklassad. Han stonkar lite, men det är inte stort. Det gäller att hålla spänt, alltså, för den här... Akta, Lina. Han går lite som man vill. Det är lite längre än de andra. Nej. Inte? Nej. Nej. Han kommer lossna. Jag såg. Jag sitter på utsidan och vi gör ju. Nej. Tapp. Ja. Så ja. Vi kan gå hem. Här levererar. Icke ett bete. 3 poäng till mig. Nu tycker jag faktiskt att Dino ska få dra en gädda. Men vi kör vidare. Ja, en Celsius Flamingo. Vi är tyvärr inte sponsrade av Celsius. Men senare här så är det bara hojta till annars. Men ger man inget så får man inget, va? Skål. Oj, jävlar vad mycket bättre det känns nu, när jag fick ge lite också. Oj, vad den hoppade!
slängde på en liten spinnare. Och han är förbannad. Han ska bara ha den här. Det tog tvärstopp. Där. Jag har inte ingen super. Låt. Nej, jag är. Så var det då. Poäng nummer 4. Tog på en liten spinnare. Jag var nästan på väg att byta den, för den väger 8 gram och det går inte att kasta den så lätt i den här vinden. Men det räckte med det korta kastet som det blev. Smacka i, tog tvärstopp. Han ska få simma hem. Tog ju på den här lilla rackan. Lite rasta färger. Tog tvärstopp. Först trodde att det var lite sjögräs. Jag har precis dragit in en riktigt stor grästuva. Släppte här vid båten. Men det var ju en hungrig gädda. Vi fortsätter med den en liten stund. 4-0. Linus måste börja kroka lite fisk här nu. Annars kan det börja bli svårt att komma ikapp om jag drar ifrån ännu mer nu. Här. Vi ligger på grintoppen på 1,9 meter ungefär och har sluttat ner mot 6-8 meter åt alla håll här. Får vi se om det står någon fisk här. Det dog ut ganska rejält där borta. Fredrik fick ju sina, han har 4 poäng och tappade även precis båten. Men sen har det inte varit någonting. Så att vi testar att byta ställe nu. Låter det här vila lite och åker tillbaka lite senare. Får vi se om vi lyckas få någon fisk här. Jag börjar med en spinnare faktiskt. Det brukar stå ganska mycket abborre här så att... Och jag behöver ju en poäng faktiskt nu, så jag kommer få upp hoppet lite. Så jag börjar med spinnare, får vi se om vi lyckas ta någon. Då kör vi på. Nu när vi står på grynnan och vi har djupt runt omkring, då tänker jag att jag slänger på wobblen. Då har den möjlighet att kunna gå ner på lite djupare vatten. Men den flyter, så gör lite vevstopp. Då sjunker den sakta upp igen och så går den snabbt ner. Det är mycket rassel i den här, så förhoppningsvis så kan ju abborrarna vara lite hungriga på den här också när han kommer och... Swisha förbi. Den är lite lik en... Nej, skit i det. Vi tar ett kast, får vi se. Det kan stå lite fisk här runt omkring. Jag kan jävla på. Aggressivt. På stenhårt hugg, där har vi tapsen. Lite rackare. Fy fan vad du krossar mig. Vilket hugg alltså. Ja, du sa ju det. Ja. Wobble Franco igång. Oh. Fan vad du krossar mig. Oh, jävlar. De är inte stora, men det där var roligt. Det där var kul. Där har vi han. Poäng nummer 5. Bye bye. Oj, oj, oj. Nej, jag vet inte vad jag säger längre. Min topp ramlade av. Så. Jag hade ett stenhårt hugg och jag trodde det var botten, men nej du. När man drar upp en jig och den ser ut så här, då är det en gädda som har varit där och smakat. Stenhårt var det. Ja, vi får byta den där. Det är tur att jag har fler i förpackningen. Så då, där sitter den. Nu kastar vi ut igen. Där sitter en liten parvel till. På spinnare.
Linus sa precis nu får du fisk. Och precis i samma mening som han säger det, då hugger det. Åh! En liten borre. På spinner. Så ja. Titta! Den här ni. Han var glad i spinnaren. Och han ska få simma hem igen. Bye bye, tack för fighten. Poäng nummer 6. Ja, vad snyggt. Jag hade gräs på först, sen kom abborren och tog han. Jag fick inte se han uppe i båten, men jag hann ta tafsen i alla fall. Så min första poäng, äntligen, som jag har längtat. Nu tar vi en till. Det var ganska Linus. Det var ganska fin abborr faktiskt. Ja, det där, den såg ut. I profil så såg den i skapet ut. Vad som ska vi hitta på nu då? Ja, hitta lite fisk kanske. Det skulle vara bra. Nu har vi käkat lite lunch här och chillat lite. Ja, lite alldeles för länge. Nej, men det var skönt att ta en paus. Vi har firat faktiskt att vi har fått 6000 prenumeranter idag. Jajamän. Sjukt ändå. Ja, det är sjukt. Det var 2 veckor sedan. Då hade vi 5000 och firade med en utlottning. Så vi tänkte nog dra en utlottning på alla grejer som vi fiskar med idag. Det som finns kvar i dagens slut. Det kan ju bli att vi tappar någonting eller att någonting händer. En tafs går av eller en gädda biter loss någon jigg eller liknande. Men allt som finns kvar, allt som är helt, det kommer vi lotta ut till en lycklig vinnare. Jajamän. Så att jag tycker att ni går ner i kommentarsfältet, skriver hashtag dollarstore och vad ni heter på Instagram. För då kan vi kontakta er i ett DM när ni har vunnit. Eller tagga er när tävlingen avslutas. Så kör vi den här tävlingen en vecka efter att klippet har släppts, så har ni lite tid på er att dela, tumma upp, börja prenumerera och skriva hashtag dollarstore. Men Linus, vi tar och letar upp lite betesfisk, ja. Ser vi om vi kan utjämna den här statistiken. Jag leder ju med 6-1 och jag kommer vinna. De som röstar på mig, jag ligger bra till just jag nu. Jag kommer vinna. Jag tror att jag kommer vinna. Men nu kör vi, let's fish. Där satt det något på mig. Oj, oj, vad är det här? Han är helt, det här kan vara bättre fisk alltså. Oj, oj. Det är tvärstumt. Oj. Oj. Får en spinnare? Han gör inte mycket ifrån sig. Oh, jävlar, det är huvudskak. Det är min största gädda som den första, men jag tror att den är, jag ska inte säga någonting, det är, jag har inte fått någon stor fisk på det här spöt. Nej, han var liten, men jävlar vad han fightades på det här spöt. Kom. Ja, tafs, yes. Oh. Fan, han kändes så jävla stor. För att försvara min ledning så slänger jag på en spinner såklart direkt, feg som man är. Det är tävling. Då drar man sina vassaste kort i leken. Före tar jag hem vinsten. Hoppsa, alltså, sorry. Hur fan gick det där? Förlåt. Sådär då har vi stigit i land. Den här tävlingen gick ju inte riktigt som förväntat för våran del. Vi hade tänkt att vi skulle dra en jäkla massa gädda för att Linus har gjort det tidigare i veckan i den här sjön. Men, jag får nöja mig med 6 poäng, 5 gäddor och en abborre, jag tar hem vinsten. Så att det är Linus som kommer få ta ett straff nästa gång. Jajamän.
Men vill du ha chansen att vinna betorna och spöna som jag och Fredrik använt idag, så glöm inte att skriva hashtag dollarstore i kommentarerna. Och ja, det blir jag som får sitta på en upplösbar soffa i nästa butikschallenge. Jajamän. Som kommer komma lite senare i höst. Och det vill ni inte missa. Och därför, börja prenumerera på vår YouTube-kanal. Tumma upp klippet om du gillade det. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er. Let's fish! Hoppsan, så hur... Sorry, hur fan gick det där? Förlåt.